Vi fick veta idag. Ja, vi står där vid halvvägs. Hallå. Vi var lite diskreta. Vi fick veta idag att Christian har varit riktigt. Ja, men han har redan berättat det. Han sa att han brukar göra det nu. Han brukar rapportfrisyr också. Fast han får ett skott. Så han kan inte det. Han tänker brass. Kolla på dem. Alltså. Oj, såg ni inte det förut? Men jag bara, men redan så här. Det var jag. Ja. Och så bara, oj, det där har jag inte sett. Jag trodde att du menade så som det är. Det är skitköttigt här. Eller det är skitvarmt. Gör någon snygg min då. Jag med. Jag vill ha McDonalds. Vad ska jag äta? Jag filmar. Jag vet. Men du kan sluta nu. Nu kommer den här spaken och ta mig.